Tack herr talman, för minister, herr kommissionär. Det är inte konstigt att många medborgare i Europa är upprörda över bankernas lomhördhet inför krav på måttlighet och rim och reson vad gäller ersättningar och risktagande. Men en transaktionsskatt är inte svaret på medborgarnas ilska. Det är en dålig skatt som riskerar att öka utgifterna för vanliga bankkunder, försvåra för investeringar i Europa, skada tillväxten och därigenom riskera jobben. Jag tror dessutom att beräkningen av intäkterna är osäkra. I 40 år har det här förslaget diskuterats och det har införts en gång i Europa, i mitt hemland Sverige. Resultatet blev att huvuddelen av aktiehandeln flyttade från Stockholm till London. Ska en transaktionsskatt införas måste den införas globalt eller åtminstone inom hela EU. Dock tycker jag att den finansiella sektorn ska bidra med mer skatteintäkter. En bättre modell är till exempel att införa en stabilitetsavgift för alla banker. För att sammanfatta mig mycket kort, herr talman. Jag tycker att banksektorn och finansiella sektorn ska betala skatter. Det är inte ett problem för mig. Men det här är en dålig skatt och den kommer vara kontraproduktiv. Mr. Commissioner, try again. Make a new effort. Thank you.